Här står jag med Spinlock Wing. Och den här västen är en väldigt populär väst bland vattensport. Allt från paddla kajak, självklart jollesegling, bra när du ska fiska. Du har en bra väst i och med att den har väldigt hög passform. Sen, den är väldigt bra exempel för windsurfing och kitesurfing när man då jobbar med ett sele. Västen finns i fyra storlekar. Från small upp till XL. Och i tre färger. Det som är lite unikt med den här västen är att man tonar eller man matchar med det blåa. Allt från spännen, dragkedja, remmar i samma färg. Så man får en enhetsfärg. Västen har ett väldigt bra material som är lätt att torka av och hålla rent och snyggt. Då på insidan västen lite friktionsmaterial här så att den inte ska kunna glida upp eller glida ner. Mm. Det man gör också, man har lagt spännbanden eller justeringsbanden ligger inne i konstruktionen så att man då inte ser dem. Eller man kan fastna den på utsidan. Meshen är väldigt tunn. Men det har väldigt mycket flyttkraft i den. Så att där gör man att västen blir väldigt, väldigt smidig. Och får en bra passform. Och en bra passform, det är en röd tråd genom hela Spinlocks deckwear-program. Även på Light eller på denna Wing. Ficka med. Ja, ficka precis. Framsidan har du först en mesh-ficka. Och sen då under har du en ficka med ett kardborreband. Det är inga vattentäta fickor på den. Det är om man, exempel om man säger en kajakklubb eller en båtklubb eller någonting vill köpa västar för att kunna ha det som i klubben. Så materialet här, meshen, det själva skummaterialet, är väldigt bra att trycka på. Betyder att när man trycker med värme så kommer inte materialet smälta. Så det kan vara bra att tänka om man vill gå ihop i klubben och köpa lite västar så är det väldigt bra att trycka och lägga en logga på den. Mm. Spinlock Wing. Vi tackar så mycket för att ni har tittat på den här videon om Spinlock Wing. Ifall ni har fler funderingar så titta bara på vår hemsida eller hör av er till oss så ska vi hjälpa er. Tack så mycket!